Hej och välkommen tillbaka till en nytt klipp här på kanalen. Idag så är det dags för en mobiltisdag till. Yay! Det har kommit tillbaka. Appen började funka igen. Så idag blir det mobiltisdag och jag tänker vi kör Dumb Boys Try 2. Vilket är... Ja, det är tvåan, ja. Ni hörde rätt. Finns en tvåa. Vi kör... Om vi ska Dumbest of the Dumps. Oj. Ja. Ska man hålla ner hand där? Får jag inte hålla för mycket. Där! Och det är här då man kan vinna gubbar. Gubbar. Nya gubbar. Ja. Aha. Aha. Jag vet inte vad jag... Awi! Oh. Oh, shit. Shit. Oh, jag blev lite ledsen att jag inte fick det. Så. Där har du din kaffe. Jump. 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 Yeah, afrofrilla. Om jag hade vetat hur man skulle göra så skulle jag gjort så här innan. Fan! Snälla fatta, sa jag. Fan. Nu då. Ja då. Kom igen. Ja, det är lugnt du bara. Förlora bena. Ja, kom igen. Ja, yes. Oj. Det var inte så bra. Jag vet inte. Men va? Han gör inte. Snälla säg att jag fick en ny gubbe. Och vi får spela Wheel of Misfortune. Woohoo! Ny gubbe. Oh, jag fick ett extra liv. Det är bra. Very good. Leave it to your friend. Ej. Det är ju helt omöjligt. Snälla, se att jag fick en. Fick jag ni? Fick jag? Så nu är jag tillbaka inne. Hela spelet stannade så jag var tvungen att komma in. Men jag vet fortfarande inte om jag fick någon ny. Jag tror inte det. Där dör han. Där äter björnen upp han. Och där uppe i högra hörnen som ni ser. Så har vi en som ramlade. Och där har vi en. Men det är de jag har. Fick jag ingen ny. Fan. Men jag tycker vi kör en till i alla fall. Ett försök till. På Dumbest of the Dumb. Yay! Måste alltid släppa fram gamlingarna. Kom igen. Ja, 1200, okej. Okay. Då vet jag. Yay! Yeah. Åh jävlar, det var lite för kallt för det, va? Woo! Alltså man behöver klara 12 eftersom man får 100 per gång. Så 12 stycken behöver man klara. Ja, du fick en liten fishy. Jaha, jag fattade inte hur man skulle göra först. Oh, kom igen. Inte tappa. Oh. Ta den då. Ja. Achoo. Ser ut som man nös när jag slog den där. Akukaracha. Okej, det var den här jag inte klarade förra gången. Yeah! Åh, jag hann inte... Jag tappade hela jävla ansiktet. What the fuck? Okej. Jag känns på att jag inte kommer klara det här. Va?
Vänta, det kan. It can still work. I still can, maybe. Tre till. Åh, inte den här. Den här hatar jag. Vänta, jag kommer klara. Yes. Två till, kom igen. Va? Nej! Va? Va? Hur kunde jag förlora? Nej. Inte så det går till. Ja, jag fick tre tickets till, ändå ganska bra. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Om ni gjorde det kan ni gärna ta en tumme upp. Skriva vad ni vill ha till nästa mobiltisdag. Så hoppas vi syns i nästa video.